Uppgift 10 löser ekvationen exakt, så vi behöver ingen miniräknare just nu, så har vi a. E upphöjt till x är lika med 2. För att bli av med e, ta ner x, så behöver vi antingen log eller ln, natural logaritmen. Men det enklaste är ln. Så har vi ln e upphöjt till x är lika med ln av 2. Det kan gå ner. Så har vi x ln e är lika med ln 2. Det här är 1. Så har vi x är lika med ln 2. Det b. Ln x är lika med 3. Och ln igen, så kan vi använda e till båda. Så får vi. Kommer ni ihåg när vi 5 är lika med e ln 5, de är lika. Så det här vänsterled nu då, så blir det x. Den andra är e upphöjt till 3. De är det exakta värdet.